Ah, ja, match 2. Då får vi se om det går bättre. Den här gången på Chalet. Så länge jag slipper köra mot samma personer så. Det verkar inte vara samma personer. Så då kör vi Banface. Står över och vi kommer väl banna Jackal då, då. Antar jag. Jag menar det är tradition för oss att banna Jackal. Alltså Jackal, det är synd om Jackal. Därför att även när han har blivit nerfad så fortsätter han att vara liksom the go-to ban. Jag tycker väldigt synd om de som är Jackal mains av den anledningen. Och se vem de tycker ska bannas då. Twitch tycker de ska bannas. Det är egentligen inte så konstigt med tanke på, men alltså jag kommer ju köra Thatcher så att de vill banna Twitch är lite konstigt. Å andra sidan, de kanske inte litar på att jag kanske tror att de kommer kunna bandit-tricka. Men vi får se. Bannar Ella på försvar. Var ju också någonting. No, don't ban Clash. Don't ban Clash. Okej, okay, då hoppas jag helt enkelt att vi ser att han använder Clash och för oss till segern. Jag tycker det är bra att han säger vilka operatörer han vill ha. Snowmobile Garage, jag kan köra Mute. Jag vet i alla fall vad mitt jobb är i det här fallet. Och det är verkligen slå ut dem. Nej, det är faktiskt att störa fiendens försök att mine. Mira, do you want that or should I go to town on it? Okej, okay, Mira vill ha det. Så. Vi slår ut drönarna först. Se, där borde vara perfekt. Då stör vi ut drönare som kommer in den vägen också. Vi kör en där och sen så ser vi till att ha reserver. Så kan vi också slå... Fan också, jag kommer inte hinna runt hela väntan. Det kostar lite... Oh, wait! My fucking god. Då har vi en där. Då har vi en här bak. Intressant, en Lion King. Tango down. Okej, okay, jag kom inte dit i tid. They are planting. Op 4 has placed a diffuser near a bomb. Destroy it. Diffuser located. Protect the bombs. Disable the diffuser. Intressant. Där gick ju lagom bra för Clash. Friendly, last operator standing. Alltså, du kommer inte hinna runt, min gode vän. You have been spotted by hostiles. Fall back. Told you! Det var en bra plant av fienden. One op four remaining. Problemet är att han finns inte tillräckligt mycket tid för diffuse i alla fall. All friendlies were eliminated. Mission failure. Det kan vara en idé att köra en trap operator nästa vända för att hindra fienden från att göra precis det de gjorde.
Okej, så ska vi tydligen köra samma plats igen. Ja, men då kör jag... Jag Frost istället. Jag menar, de kommer ju ändå... Protect the bombs. Be advised, the bomb location has been compromised. Two drones destroyed. Be advised, Op 4 has found a bomb. Ska vi till att ha en kamera här också? Ser vi till att ha en fälla där. Fälla här. 5 sekunder. Fan också. Jag känner inte att jag har tillräckligt mycket tid här alltså. Men vi får se. Jag tror att de kommer köra exakt samma strategi. Vi får se om de tycker det är värt att köra någon baksida den här gången. Oavsett vilket så stänger jag ner där. Jag får dessvärre skjuta i blindo. Nej, det gick inte. Located the diffuser, destroy it. Play more near diffuser. Op 4, last operator standing. One friendly operator remaining. All friendlies were eliminated. Mission failure. Jag kör no vote helt enkelt, så kör jag Frost igen i alla fall. Det är så jävla frustrerande när saker och ting inte funkar. Det är verkligen bara nej. Protect the bombs. Sätter in en fälla där. Fälla här. Se till att hitta en kamera där. Fälla där. Och jag gissar så säger jag Amaru i badrummet. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Eller kanske inte. Vi får se. Ja, vi fick en av dem.
Blackbeard outside, repelling. Maximiki Clash. Clash. Vi har inga som tittar på A. Nej, för sig, det verkar som att Valkyrie har rätt bra koll på A. Så att... Nej, fan också. Hela tid. Vi bara håller tiden så. Han är wait. Got him. Last operator standing. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Jag måste få den injure scen tidigare, annars hade det väl inte varit. Men bra, då lyckades vi vända det där någorlunda i alla fall. Vilket är trevligt. Då kör jag Thatcher då. Men jag spawnar nog Lakeside. Termite or Hibana, please. Alltså jag kan ju inte byta till Fetch. Jag kan ju inte byta eftersom jag är the big guy. We need to locate a bomb. Rullar, vi rullar, för det här kan fortfarande gå vägen. Fast igen. Basement seems to be clear. Drone has located a bomb. Yep, de är inte där. Men det är egentligen smart gjort av dem. De är i köket, vilket är en lite knepigare plats att vara på. Men det innebär också att front yard där är en bättre plats att spawna på. Vi parkerar drönaren här så länge. Det här är också ett sånt där gäng jag skulle kunna, verkligen skulle kunna tänka mig att köra runouts eller sitter och spawnpeakar någonstans. Device is going dark. Drone spinning up. Vi sätter dit drönaren. Valkyrie cam covering the stairs. Jag vet inte om det var någon som sköt där, men ja. You must recover the diffuser. Fan också, eller nej. Det är riktigt fan också. Pulse is down. Pulse var en idiot, han scannade ju åt fel håll. One up, four remaining. Tango down. Op 4 eliminated.
Det här kändes nästan lite som att skjuta sin bror med tanke på att jag är rätt förtjust i Mute. Jag menar, jag spelar Mute en hel del, så... Men ja, det gick ju bättre det där i alla fall. Då rullar vi då. Ta en titt på vart fienden finns. Your drone has found a bomb. Ah, Thatcher time! Vi har en Fermite, vi har en... Vi har ett... Hello, Cade. Tar vi oss ner dit. Ah, fan också, miss. Do it. A really big fucking hole coming right up. Ballistic shield deployed. Hold it. Jag missade för dig. Jag ska inte ligga ner. The diffuser has been recovered. Planning. Need the cover fire. Cover the diffuser. Nice smoke glass. Jag håller med om att smoke borde vara lite mer tät på gas, på röken där, men det är inte nödvändigt, det är inte kört för det. Let's go smoke. Damn it, enough. The diffuser is now secured. Not like that. The diffuser is no longer in your possession. Friendly last option. Det där var... Alltså, jag tycker... Glass, you must throw the smoke on the door. Jag tror nog att vi får vara beredda på att det här kan nog gå. Vi får se, Glass kan fortfarande överraska. Dock inte om han går via... Du kan inte gå den vägen. Men du får liksom... Kommitta åt det ena eller andra hållet. Ja, spring inte för det... Nej! Good job. Jag ska förklara min reaktion där. Det är möjligt. Speaking in voice when you lost that, you lost. Det är mycket möjligt. I think when it say it's Ronin or Jennifer, it's a good idea. But good, good English, mate. I can fuck. Good micro, mate. Fuck good up. Micro. Yeah, shut the fuck up. Don't speak English if you can't. And maybe take fucking, I don't know, Termite or Hibana, not Ash, moron. Take Hibana or Termite, so we can fucking plant. Idiot. Jag hatar verkligen när folk på ett lag beter sig på det här viset. De kommer inte vara på samma ställe igen.
De har ju vunnit den matchen. Vi får se om vi kan ta igen det här. Entry team. Additional operators have just arrived. Välkommen Sincatra! Jag vet inte riktigt vad du hoppas på att få se här. Men just nu så är det ett lag som håller på att falla samman. Solo Q som går åt helvete. Och det går i alla fall hyfsat för mig personligen. Verkar som de befinner sig i köket igen. Det är goda nyheter. Då byter vi spawn till front yard. Förhoppningsvis kan vi... Frost. Jag vill ha ögon på garaget. Se om det finns någon tjomme som tycker... göra sig där. Och vi får vara väldigt försiktiga med peeking nu. Det är... ja men kom igen, era förbannade idioter! Varför behöver jag spela med såna här personer? Alltså, varför i hela helvete behöver jag spela med såna här idioter? Det är liksom bara varför? Såväl, jag tänker inte ge upp i alla fall. Clash! Trevligt! EMP incoming. Reloading. Ah, great. Device is going dark. Alltså, fungerar inte mina EMP-granater på förbannade? You have dropped the diffuser. Down to clash. Och så blev jag teamkillad av IQ. Nej, det var inte intentional. Så vi förlåter den. Jag tror inte IQ kan rädda det här, men om IQ mot all förmodan kan det så... det är väldigt impad. Jag är glad av att IQ i alla fall inte... watch the trap. En IQ, du kan ta det här. Sen så önskar jag bara att de andra personerna på mitt lag kunde bete sig, men... dock. Du har... kom igen IQ, du har en breaching charge. Bra. Bra. Pass nu på att de inte har några kameror där bara, så. Snyggt. Lockbete. Nice! Bra jobbat! Jag ska se om jag kan få någon slags visual på vart övriga fiender är, men våra drönare är ju så jävla uselt utplacerade. Nice! Well done! Fuck yeah IQ, bra jobbat! Det var riktigt jäkla nice. Så nu har vi i alla fall... okej, någonting... Warden! They wanna smoke? We'll give them smoke. Jag brukar inte spela Warden. Faktum är att det var väldigt länge sedan jag spelade Warden sist. Vilket... klokt av dig. Jag borde också gå och lägga mig. Istället för den här förbannade jävla matchen. Secure the area. Keep the bombs protected. Det kan faktiskt vara så att Wardens blotta närvaro hindrar fienden från att vara idioter. Ah, ja, vi rör oss med Ned Flanders. Vi vet båda vart vi kommer behöva vara någonstans. Men om de använder sig av rök på samma sätt som vi gjorde tidigare, då har vi en rätt god chans.
5 seconds to insertion. Vi ska också se till att det finns en liten gåva där i händelse av att protect your bombs from being defused by op 4. Vi lyckades dessutom gömma den där, så har vi en. Jag hoppas på att de inte ser den nitrocellen. Det kommer de säkert göra, men ja, just det, jag glömde bort den lilla detaljen att nitrocells kan carriers down. Sen så måste jag överleva också. Då, vi får hoppas på att lasögonen kommer tillbaka snart. Filter engaged. Down. Watch out, Mira. Reload! Warden var helt rätt val här alltså. Okay, Mira, I'm watching the hole. Here's a limestone spring. Watch out the stairs on B. Copy. They're going for the hatches. Op 4 has located a bomb. Last operator standing. Behind the trash can. Remaining. De behöver egentligen bara agera ett hot nu. Hint. Bam! All friendlies were eliminated. Mission failure. Det verkar som att det inte hjälpte så där jättemycket att jag lyckades vända med Warden. Jag tror inte de kommer vara kitchen. Eller snowmobile garage. Take termite please. Jag kör Thatcher, för please. Not capital, Thatcher. I have smokes. Ja, vi får hoppas på att vi hittar ett alternativt sätt att slå ut vart de nu än är. We need to locate a bomb. Å andra sidan, de har egentligen ingenting att vinna på att vara där nere. De har inte klarat sig speciellt bra där. Ah, fan också. They're in the basement. Jag hoppas inte de har lärt sig med att använda Warden också, för i sådana fall så är vi lite i knipa. Jag tycker inte om att vara i knipa. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Jag tror att det är bäst att vi försöker gå in någon annan väg. Att vi inte försöker gå in via den delen, men okej. Jag vet inte ens om vi har någonting. Alltså det är upp till Fuse i alla fall.
Men jag tror inte att vi har någonting som vi kan... We'll have to go around. Alltså vi har inget... Inget... De är lite för nära varandra, men det kan jag leva med. Nice, bra jobbat. Nej, jag insåg precis att jag behöver befinna mig här. Och öppna lite luckor. Åh! Vi borde inte ha vunnit det där. Men snyggt spelat av Blitz. Riktigt snyggt spelat av Blitz. Alltså verkligen snyggt spelat av Blitz. Det säger jag för att domedagen är över mig. No vote. De väljer, men jag kör Warden igen i alla fall. Fungerade så jäkla bra med Warden förut så. Ja. Warden är en operatör som borde egentligen paras med Barbed Wire. Jag säger verkligen det. Secure the bombs. Då rullar vi. Rullar. Rätt sagt, det gör vi inte alls. Då. Jag försöker ta reda på en bra arkadera, men vi sätter väl fönstret här då. Reinforcing wall! Nej, men jag trodde faktiskt det var rätt kört för oss där tidigare. Intressant alibi-placering där faktiskt. Mycket intressant. Jag tror också det är en som kan tänkas funka. En drönare nedkämpad. Vill jag ens veta varför både Alibi och Clash redan är nere på halva hälsan. Mira, inte där. Jag kan lika gärna springa tillbaka. Någonstans rullade det en granat. Fan också. Den gången jag verkligen borde varit där så var jag inte det. Ja, vi får hoppas på att mina kamraden klarar av det här. Det ser jäkligt mörkt ut på den punkten. Trappan. Nej, trappan. Nice! Back.
Snyggt! Nu behöver ni bara va... Alibi, the fuse is with Mira. At Mira's location. Watch out for the nitro cell. Ah, fan också. Friendly, last operator standing. Seconds. They're coming. Nice. Four remaining. That was their top fragger. And Mira. 20 seconds. Du behöver bara överleva. Second. Survive this. Friendlies have been neutralized. They were like this good game. Men Mira agerade fel. Mira borde helt enkelt bara dragit sig undan där. Borde inte försökt ta kampen på något vis. Hade Mira bara dragit sig tillbaka så tror jag inte att de hade hunnit defusa i tid. Eller rätt sagt, hade de försökt så hade de kunnat bli skjutna i baksidan. Och givetvis blir det rank loss för det. Mycket jämn match och det blir rank loss bara för att Ubisofts system är fucked up. Vi fick lite mer på Battle Passen, men vi fick egentligen bara en Renown Booster och en Team USA badge, så. Inte mycket med andra ord.